jävla paketer borta som jag hade ställt uppe på det där. Sen kommer det där, för då har vi fritt där borta sen. Då ska vi dra undan underlaget. Ja. Han går ju bra den här då. Ska gå så här upp med fasten? Ja. Ta det försiktigt då. Har du koll på bromsen och grejer? Ja, Ja, visst. Hopp. Förlåt. Förlåt.